Fröpanelen har gjort tre. Precis på plats, otroligt härligt. Hur mår ni? Bra tack, superbra. Mm. Ja. Vad har du med dig idag, Mikael? Idag tänkte jag prata om den här lite uppgivenheten som många har som är lika trädgårdsbesatta som jag och Victoria, nämligen att allting tar slut vid midsommar. Men det är inte sant alltså? Det är inte sant. Nej. Nej, men det är ju väldigt mycket så att veckorna precis 2 veckor innan midsommar och så veckan runt midsommar och sen så är liksom piken över på något sätt. Då har allting blommat ut, tycker många. Och delvis med all rätt. Men då gör nämligen dahlian entré. Och räddar hela räddar hela. Ja, men sätter färg, sprakande färg på hela trädgården. Och då tänkte jag prata lite om dahliorna, för det är en av mina stora passioner. De ser ut så här. Snygga. Ja, men faktiskt, jag tycker att de är jättehäftiga. Kommer från Sydamerika ursprungligen. Man i nödår och så åt man faktiskt den här för. Hur smakar den då? Jag har inte prövat. Uppkallad efter en svensk botanist som var lärjunge till vår egen Linné. Anders Dahlin hette han. Och där kallas den för dahlia. Så den har en svensk anknytning dessutom. Kommer en otrolig mängd färger, former, höga, låga och väldigt, väldigt liksom kraftiga. Och då gör jag så här att jag börjar väldigt, väldigt tidigt med några. Jag tror att den är alltså inte frosttålig, så man måste gräva upp den på hösten och så plantera ner den på våren. Jag sätter mina i stora, stora krukor, rejäla krukor. Mm. Är det de vi ser nu på bilderna där? Ja, vi gjorde det. Vi gjorde det. Ja, precis. Ja, men jag brukar lägga upp bilder på Instagram och då är det alltid någon som frågar hur kan ha så stora, så kraftiga dahlior? Jo, därför att jag börjar tidigt, sätter dem i enorma krukor i mitten på april, grundar med mycket kogödsel, rejäl kraftig jord och så sätter jag dem i mitt växthus så att jag har plusgrader alltså. Mm. Förgror, precis som man gör med potatis kan man säga, man förgror. Och det kan man då göra om man inget växthus, så kan man sätta dem i en källare. De behöver ju inget ljus, de behöver bara liksom inte ha frost helt precis. Så man kan sätta dem var som helst dit man orkar släpa de här krukorna, för de kräver rätt mycket jordvolym sen under sommaren. De är gottegrisar skulle man kunna säga. De äter liksom näring och vatten. Man måste vattna dem varje dag. Men sätter du ut dem sen i lite bra veckor så, här, så att du får blomning? Nästan alltid sista veckan i maj när det är liksom garanterat frostigt. Och då när de flesta då planterar dem i jorden, då är mina kanske en dryg meter. Då leder du det. Ja. Då är jag en månad före alla. Vi tävlar. Mina är så här. Nej, men då har jag liksom jag har knoppar nu så att jag ska tippa på att ungefär om en vecka, 10 dagar så gör de inte det. Precis vid midsommar. Sen har jag dahlior hela vägen fram till, den blommar ju om igen så att den blommar ju fram till smart frosten. Men en viktig grej med det här jag märkt, det är att det är ganska bra att toppa dem när de är på väg upp. Alltså. För då får du en rikare, blomning på slutet. Vågar man det? Ja, absolut. Alltså, jag har konfererat med många trädgårdsexperter om det just att när de har kommit upp kanske 15 cm, då toppar du dem. Så får du dem tätare och mer blomning senare. Men jag ska ju vinna Victoria, så då är det längden som gäller. Ja, precis. Jag tror att du testar. Jag tror att det är bra grej att tänka på. Ja, så att i alla fall, det blir väldigt mycket färg på trädgården. Den är här liksom snittblomma och man blir väldigt, väldigt glad av dahlia. Mm. Man ser ju här liksom vilken otrolig färgerikedom. Väldigt många olika typer av dahlia. Det finns liksom jättelika orange. Har du någon tips, Victoria? Ja, om jag får tips om en snittblomma då, eller en perenn, en flerårig växt som jag har i min trädgård, då är det den här stjärnflockan som blommar hos mig precis hela sommaren. Och den har precis slagit ut nu och är som ett stort rött buskage i min trädgård. Alltså den är magnifik. Och hos mig äter inte rådjuren den heller. Men jag lämnar inga garantier där. Och, så det tycker jag är en jättefin växt om man nu vill förlänga blomningen i sin trädgård. Finns den i olika färger? Den finns i rosa också och sen lite svagt vit. Mm. Den har du behandlat den så att rådjuren inte tar den? Nej, jag har inte det. Utan de verkar låta bli den där. Och jag har även en ros med mig idag som inte rådjuren heller äter hemma hos mig. Och så, jag vet inte vad det beror på. Den här heter Louise Bugné och den har jag på mitt sommarställe på Öland där det är lite så här torr jord.
För annars vill ju rosor ha ganska fet, lite lerhaltig jord. Men den här klarar lite sandblandad jord. Och den blir ungefär 1,5 meter hög. Och den blommar också hela sommaren. För man vill ju ha någonting när man kommer till sitt sommarställe. Mm. Som doftar och är vackert. Så Louise Bugné är en jättefin sort. Som dessutom är frisk och härdig ända upp i zon 7. Så man kan odla den långt upp i landet. Mm. Bra, kul, bra tips. Det finns hopp. Det finns hopp. Ja. Göran, har du slagit upp en bok? Ja, jag tog med mig. Jag hade lite tips där som var svåra att visa upp kanske. Jag har gjort en liten växtbärarväska när man ska på plantbytardag. Det är väldigt bra. Då krävs det en hög väska som man kan ha förkultiverade blommor i. Jag har gjort en sån bambustav bara. Och så här, jag hade den här om dagen på någon växtbytardag. Sånt där är roligt att hålla på med trädgården. Alltså, mycket pyssel. Ja, det är en pappkartong där. Ja, det är väldigt hemsnickrat. Ja, med en bambustav som man då kan ta loss där, liksom, helt enkelt. Det där kan man ha på cykel, pakethållare till exempel. Mm-hmm. Det kostar ungefär 1 krona att tillverka. Men den håller i alla tider utom stört regn. Fantastiskt tips. Ja, det är ganska bra tips. Ja, verkligen. Därför att just de här förkultiverade växterna, de är man ju rädd för att de ska gå av. Ja. Så det är ganska viktigt. Finns den i skinn? Nej. Nej, inte än. Men min produktutvecklare håller på med det. Det kommer att finnas i titanium. Limited edition. Jag tror du kan. Nej, men jag kan väl läsa lite. Alltså, det är det här med hårt arbete under våren, alltså det är ett väldigt slit. Och så kommer den här punkterna när det blir så här stilla. Och jag tänkte, jag har här en liten trädgårdsdikt jag skrev just när man är klar med arbetet. Jättekort är den, men jag tror att den kan fånga någonting. Nu är arbetet nedlagt. Allt är stilla. Jorden rör sig in i sig själv. Till och med flugsnapparna är borta sen fågelungen dog. Skottkärran står blickstilla vid stillhetens brant, alldeles trygg. Så stilla. Det var ju sorgligt med ungen som... Ja, det jag känner det. Ja. Det var du tvungen att lägga in det? Ja, absolut. Därför att det är så här, i trädgårdar så är det ofta så att flugsnappare, de följer efter när man jobbar i trädgården. Jag har haft kompisar som är flugsnappare som har följt mig, hoppat från buske till buske när jag stått och grävt där. Tyvärr så har vi då en katt då. Det är det som ibland tar den där. Men jag har haft vänner som varit flugsnappare. Alltså, det är olika år då. Och det tror jag många trädgårdsodlare känner igen. Alltså. Svartvitt flugsnappare, väldigt söt liten fågel. Micke, du har bin i trädgården. Är de kompisar? Nej. Med vem? Med dig. Ja. Jag sitter och kliar här. Jag blev faktiskt stungen här i helgen när jag höll på att gräva in i kupan, men jag fick skylla mig själv. Det var slarvigt skyddad. 100 000 ilskna tjejer. Bina ska vi vara otroligt rädda om. Ja. Och jag skulle vilja komma till det, därför att det är mycket skadeinsekter just nu. Alltså börjar ju komma bladlös och annat. Och att man inte ska spraya med gifter, därför att framförallt bin tar ju skada utav att man sprayar med gifter. Så hur gör man då? Alltså om man hittar, nu är jag ute och tittar hela tiden, så här hittade jag ju på mina flox hemma och då har de bara skruva sig. Får jag avbryta dig? Ja. Vet du vad jag gör? Jag har som lite förstoringsglas. Är du så pass? Jo, men alltså, för att man ser dem på riktigt. För att när jag det är sant. Tittar med en sån här liten, för det är svårt att se. Jättebra. Ja. Och när de rullar ihop sig så här så är det ju jättesvårt att förstå. Och det här sitter ju insekterna inuti bladet och då går det nästan inte att spraya. Alltså med vattenslang eller med något medel. Så då får man plocka för hand. Så att det är jätteviktigt att vara ute i god tid. För ju tidigare man tar de här skadeinsekterna, desto större chans att man får friskare plantor. Så vad sprayar de med? Såpa? Såpa, men på bladlösen så sprayar jag faktiskt med vattenslangen. Riktigt hård stråle med kallt vatten. Om jag gör det varje morgon, då blir jag nästan kvitt bladlösen på rosorna. Det är heltidsjobb. Mycket bra. Det är lite heltidsjobb, men vi älskar ju att vara i trädgården. Gör inget annat. Det finns ett annat bra tips. Jag låter en del vilda växter stå kvar. Hundloka framförallt. Det är mycket vacker. Så kan det vara. Den har slagit igenom på Chelsea Flower Show. Så här. Det är överallt. Göran, jag är ledsen att jag behöver avbryta dig, men vi ska gå och äta. Ja, låter bra. Bara vi. Tack. Stort tack för Tack så mycket. Och vad heter han? Anders Dahlin, Dahlia.